sms skickade till er som ni direkt fattar att det där var ju inte till mig. Life is a bitch. Nej. Life is a karma. Nej, fan. Karma is a bitch if you are. Karma is a bitch when you are. Vem är bitchen av er tre? Den fighten är inte klar än, kan jag säga. Vi slåsar den. Jag har La Camilla med ett visst försprång, men vi två äter in på henne hela tiden. Så jag bara kolla så här, googla henne, hitta på Facebook. Vi är inga vänner, så det finns ingen koppling. Vad har hon skrivit då? Vet du vem Oskar Lindros är? Ja. Vem är det då? Väl någon artist, är inte det? Ja! Känd. Och här är Oskar Lindros, han säger hej till dig. De är bara nerva sig. 23.09 i fredags. Yes. Jag har onanerat 5 gånger idag, men är fortfarande lika kåt. Vad är det för fel på mig? Och då satt alltså Pau längst fram och hon satt utan trosor och med stay-ups. Ja, jag svarar bara, byt hand. Du kan inte ha sett fel, Hasse. Nej. Säg att du såg fel. Nej, jag tittar jättenoga. If something, something, something for love, you gotta give something, something. You gotta give something, something, something for love, you gotta give something, something. Hosta inte på mig, hosta på honom. Han är ju redan sjuk. Ja. Det är det vi ska titta på. Det här sa jag att det var bajs. Bajs? När någon är elak mot dig så ska du alltid vara snäll tillbaka. Man ska släppa det och bara... Den personen kommer att få vara kär. Nej, men någon gång måste man dra en gräns. Kom igen. Maniskan. Ja, vad fan. Människan. Jävla ungjävlar och kladdar i boken. Måste du någon gång kunna få sätta ner foten och säga att det här är inte okej. Att sätta ner foten och att vara elak tycker jag är två olika saker. Ja, det beror på hur du sätter ner foten. Ja, men jag kan sätta ner den in ditt jävla face. Om vi säger så här. Då är det elakt. Vi hinner inte prata mer om det här. Fan vad skönt. Hasen. Jag tycker egentligen att det där var kul, men jag håller det inom mig. Helt ärligt. Ja. Helt 100% ärligt. Ja. Från mitt hjärta. Yes. Det är verkligen inte roligt. Jakob, tyckte du det var kul? Ja, men jag tar det med dig så fort de där är borta. Okay. Så, vi måste stänga för här. Sätta en sån lapp. Och så, det här kameran, vi måste ta bort... Bort med ljudet. Och för er som hänger med oss på tv just nu då, så ska vi bara göra en liten sån här dubbelcheck. Jesper, för i helvete i kontrollrummet, vad håller du på med? Live i Kanal 5 och på radion.